Vi går rast vidare tycker jag. Nu ska vi till ett land som aldrig har fått någon bra placering faktiskt i Eurovision Song Contest. Gina, var ska vi? Här kommer en låt för alla cyniker där ute. Ordet sus är ett latinskt ord som betyder hans, hennes och deras. Och det är titeln på låten som beskriver att det inte finns någon tid eller kärlek kvar i världen. Och det enda man kan göra är att gråta åt saken. Och sen för att toppa det så har de en ännu mer deprimerande video. Jag ger lite glädjerop från Albanien. Nishlio sjöng alltså Sus väldigt intensivt för Albanien. Och vad är då panelens dom, Lisette? Ja, jag tycker att det finns någon svarta i den här låten som jag ändå så går igång på. Jag gillar videon också, jag är jätteimponerad av videon. Den är väldigt snygg, men sen är ju frågan, sitter tonerna live? Det får vi se. Men gör de det så smäcker jag till med en trea. Härligt. Gina? Den gjorde mig lite deprimerad den här låten. Men det fanns väldigt söta ungar i videon och jag älskar ju barn. Så de får en etta för den. Men du vet att man måste vara 16 för att få vara med i Eurovision, va? Ja, men de var ju så gulliga. Jag älskar ju ångestmusik och så, men jag mådde bara dåligt av den här. Du får det. Det kändes som så här, en kall toalett i Albanien. Jag vet inte, nej men en etta. Ja, Måns. Ja, jag skulle kunna tycka att detta var bra om hon sjöng bra live. Men så gick jag in på nätet och kollade när hon sjöng hemma i Albanien. Och då var det inte så bra. Så stod hon framförallt och blundade väldigt, väldigt innerligt så här i 3 minuter. Och det tyckte jag var sådär. Det här blir en diskpaus för mig. Det här är en nolla. Mm. Du diskar själv alltså? Ja, det gör jag faktiskt. Då vet vi det. Jag sätter in i diskmaskinen. Lena? Ja, jag tänkte väl så här när jag hörde låten. Man måste verkligen vara sugen på att få höra några riktigt långa, härliga, smaskiga toner. Om man inte har lust med det så är ju det här en terrorlåt, helt klart. För att de tar aldrig slut, tonerna. Först tyckte jag var lite bra, sen så kände jag bara sluta. Så att det blir bara ett poäng från mig faktiskt. Ett poäng. Men jag har lust på de här långa tonerna. Jag tänker smäcka till med 4 poäng faktiskt. Jag gillar dramatiken i det här framförallt. Det är skönt, det är alltid inte så färdigtuggat.
Och det behövs lite sånt i den här tävlingen. Så 4 poäng faktiskt. Mm. Och ni kommer märka att det kommer komma flera låtar i typ den här genren. Det är mycket kvinnor som sjunger stora ballader i årets tävling. Så det ska bli spännande att se vilken av dem som faktiskt sticker ut så småningom.